asks the lute one small request. I know I have all I could need, but this prayer is not. Nu är vi någonstans som jag inte vet riktigt var vi är, men vi är på utflykt med våra, med Janne och Åke heter han, på moped. Och Niclas han ligger här nere i det underbara vattnet. Och jag är på väg ner till honom. Jag har precis beställt in mat. Åh, vad härligt han har det. Åh, så skönt. To do.